Hej! Idag ska jag berätta för dig om hemligheterna i Office. Eller, egentligen är det ju inga hemligheter. Så jag tar och skippar den här agentstilen och så kör jag som Åsa istället. Jag tror att det som gör att Office kan kännas som det är så fullt av hemligheter är nog egentligen dels att det är så stort och dels att det är så intelligent. Det är så stort och det finns nästan alltid något nytt att lära sig i Office. Jag som har hållit på med det här i många år och som dessutom är en sån som tycker det är jätteroligt att klicka på nya saker och kolla hur de funkar. Jag upptäcker fortfarande nyheter som jag inte kände till när jag tar mig tid att sätta mig ner och jobba lite grann med Office-programmen. Men det är ju lätt hänt att man inte tar sig den där tiden utan att man bara sätter sig och gör exakt det man kunde en gång till. Och det är kanske den första utmaningen till dig. Ta dig lite tid och lära dig nya saker i Office-programmen. För det finns nytt att lära sig. Det kan jag garantera. Det andra som kan göra att det känns lite bökigt med Office-programmen ibland och känns som att de bara är fulla med hemligheter, det är att Office alltid försöker vara intelligent. Det försöker liksom förutsäga vad du vill göra för någonting och hjälpa dig på traven. Ett typiskt sånt exempel som jag kan tycka är jätteretligt är när jag skriver ett punkt och sen skriver jag någonting och sen trycker jag enter och då får Office omedelbart för sig att jag vill göra en punktlista och skriver dit två punkt. Och det kanske inte alls var det jag ville göra. Men den där intelligensen, den är också beroende av att du förklarar för Office vad det är du vill göra. Och det är en av de sakerna vi ska titta rätt så mycket på nu när det gäller Word. Hur du bär dig åt för att Word ska fatta vad det är du vill göra. Vi kommer att börja med att titta lite grann på Office generellt och sen ska vi gå in lite på djupet i Word och PowerPoint. Och i den här generella delen så ska jag visa dig hur du gör för att ladda hem Office gratis. Hur du hittar hjälp. För du kommer verkligen inte att lära dig allt du behöver på den här korta föreläsningen. Och sen ska vi prata lite om det där med att programmen hänger samman med varandra och vilken nytta du kan ha av det. Så häng med! Office är alltså en programsvit som bland annat innehåller Word, PowerPoint och Excel. Och som student på Högskolan Kristianstad kan du ladda hem det gratis och det kommer att fortsätta funka under hela din studietid. För att ladda hem Office så går du till mail.hkr.se och så loggar du in med din studentmail. Och sen går du upp här i hörnan på de små prickarna. Och här ligger det lite undangömt Office 365. Då kommer du att se vad som ingår och här uppe finns knappen du letar efter. Installera Office. Du kan antingen bara trycka att du vill ha alla Office 365-apparna eller kan du välja ett alternativ för att välja vad det är för någonting du vill ha. Efter att du har installerat så kan det bli så att när du startar ett program för första gången så behöver du logga in i programmet med din student-e-post och lösenordet som hör till. Sen brukar man inte behöva logga in fler gånger, men skulle det vara så vet du att det är student-e-posten du måste logga in med. Och programmen kommer alltså fortsätta fungera helt gratis så länge du är aktiv student. När du har avslutat dina studier på Högskolan Kristianstad så kan du antingen avinstallera dem eller så kan du välja att köpa en privat prenumeration för programmen. Den här föreläsningen är inte slut bara för att jag slutar prata. Jag och min kollega Dan har nämligen spelat in massor av korta filmer som är till för att hjälpa dig att lära dig IT på din egen dator och i din takt. Du hittar de här korta filmerna om du går till Canvas och letar upp kursen Lärande resurser. Den finns på den här länken. Och här ser du att det är sorterat under olika rubriker. Och det jag framförallt kommer att prata om idag, det är sånt som finns under rubrikerna Jobba smart i Word och Variera din presentation. Men här finns också mycket andra saker som du kan ha nytta av att lära dig under din studietid. Det är alltså väldigt många korta filmer här.
Och du kan ta dig an den här resursen på det sätt som passar dig bäst. Det är upplagt som moduler så att det går att helt enkelt bara välja ut, till exempel jobba smart i Word och jobba sig igenom den från början till slut. Eller gör du så att du går in på just det som intresserar dig precis nu och så kommer du tillbaka till resursen om och om igen när du behöver den. Programmen i Office hänger samman med varandra och det kan du ha nytta av när du ska lära dig. Därför att om du har lärt dig en sak i ett av programmen så är det förmodligen på ett liknande sätt i ett annat program. Har du till exempel lärt dig att göra diagram i PowerPoint så kan du veta att det fungerar ungefär likadant i Word. Ibland kan du också ha nytta av att kopiera mellan programmen. Jag personligen tycker att det är lättast att göra figurer i PowerPoint. Men då är det bra att veta att en figur som är gjord i PowerPoint, den kan du kopiera och sen klistra in i Word. Ibland kan du behöva ändra färgschemat, men i övrigt så är det bara att kopiera och klistra in och så fortsätter det att funka. Och då ska vi ta oss vidare till programmet Word. Och det är alltså så att allt jag visar nu, det finns med i den här resursen i de korta filmerna. Så är det någonting som verkar konstigt eller går för fort eller som du skulle vilja ha förklarat på ett lite annorlunda sätt, tar du och tittar i den resursen. Och där finns också lite fler grejer än vad jag kommer att ta upp just nu. Men det första som jag alltid måste säga om Word är att jag har en absolut favoritknapp. Du hittar den på startfliken och det är den här. Jag brukar kalla den för bakvända P, men egentligen så heter den visa alla. Och vad den knappen gör, det är att den plockar fram markörer som visar var olika osynliga saker finns i dokumentet. Och det kan vara till enorm nytta när man har oförklarliga problem som saker som ser konstiga ut i ett dokument. Den här knappen förändrar alltså ingenting i dokumentet, den bara visar det som annars är osynligt. Här har jag en sida där rubriken kommer alldeles för långt ner på sidan. Och ett enda litet klick på bakvända P gör att jag ser direkt att det här beror på att det är en massa extra radbrytningar. Och det enda jag behöver göra är då att trycka på bakåtpilen. Och så plockar jag bort de här radbrytningarna. För det korrekta sättet när jag vill ha en ny sida, det är ju inte att använda radbrytning, utan det är ju att välja att infoga en sidbrytning. Nästa grej som också finns på startfliken, det är för att du ska kunna göra en automatisk innehållsförteckning så måste du ha talat om för Word vad som är rubriker. Och där jobbar man med rubriknivå, så att jag har alltså här en rubrik som är rubriknivå 1. Och här har jag en rubrik som är rubriknivå 2. Det är alltså inte den första och den andra rubriken, utan det är om det är en huvudrubrik eller en underrubrik. När du jobbar med dina rubriker i dokumentet tycker jag det är oerhört smidigt att gå in på visa och välja att visa navigeringsfönstret. För då får du upp en lista här i sidan av vilka rubriker du har. Och du kan bara klicka på de här rubrikerna för att hoppa till olika ställen i arbetet. Och för att tala om att någonting är en rubrik så markerar du den texten. Och sen så på startfliken så klickar du på vilken rubriknivå det är. Och se här nu, precis när jag klickar så dyker den upp här i kanten och då vet jag att den är definierad som rubrik. Och när du har tittat igenom hela ditt arbete och sett till så att alla rubriker är definierade, då går det på ett litet ögonblick att göra en innehållsförteckning. Du väljer referenser och innehållsförteckning. Och jag brukar ta den som heter anpassad. Men det går också att ta de automatiska. Och sen klicka OK. Och tralala, så kom det in en innehållsförteckning. En annan sak som är oerhört bra att känna till med de här formaten, det är att de är väldigt lätta att förändra. Här har jag till exempel satt alla mina huvudrubriker i Times New Roman. Men sen har min handledare nu sagt att nej, huvudrubrikerna ska vara i Arial istället. Och istället för att nu leta igenom hela arbetet och ändra allihopa, så gör jag så här att jag högerklickar på startfliken, högerklickar på rubrik 1 och väljer ändra. Och väljer att ändra den till Arial och klickar OK.
Och då ändrades det igenom hela arbetet i alla huvudrubriker. Hur smidigt är inte det? När det gäller sidnumrering så är det ofta så att sidnumren inte ska börja synas förrän på den första sidan med så att säga löpande text. Och om du då har ett försättsblad och en innehållsförteckning så kan det vara lite bökigt att få dit den där siffran på det som kanske då blir sidan 3 eller 4 eller något sånt. För att få det att funka så behöver du först tala om för Word var olika delar av ditt arbete börjar. Och det gör du genom att använda någonting som heter avsnittsbrytningar. Och här är ett sånt tillfälle där det är jättebra att ha visa dolda tecken framme. Så jag klickar på mitt bakvända P. Och då är det så att efter min innehållsförteckning så har jag gjort något som kallas för avsnittsbrytning. Den finns här under layout och brytningar. Och då vet Word att här börjar en ny del av arbetet. Så om jag nu vill lägga in ett sidnummer här så tar jag och dubbelklickar längst ner på den här sidan. Och sen ska jag se till att tala om för Word att jag vill inte ha samma som föregående här. Utan jag vill ha att här börjar numreringen. Så den ska alltså, det här avsnittet ska inte ha samma inställningar som föregående avsnitt. Det fixar jag genom att ta bort den här markeringen så att det slutar stå samma som föregående här. Och sen brukar det bara vara att lägga in sidnummer. Jag väljer nederst på sidan i mitten. Och där petade Word snällt in en tvåa. Men om jag tittar i avsnittet innan så är där ingen siffra alls. Vi kan ta och dölja de dolda tecknen igen så syns det lite tydligare. Så i avsnitt 1 finns ingen siffra, men i avsnitt 2 börjar det med en tvåa. Och det här med att det är en tvåa här, det är det vanligaste sättet att göra på. Det vanliga är nämligen att man räknar alla sidor, så att även om det inte finns någon siffra på de första sidorna så ska de räknas med och den första siffra som syns blir därmed en tvåa i mitt fall här. Du kan få hjälp av Word att hantera dina källor och att formatera dem i det format som ska användas. Här har jag ställt in att jag vill ha formaterat på APA. Och när du hanterar källorna i Word så kan du antingen välja att mata in dem i en lång lista redan från början. Här är min lista. Eller kan du välja att du lägger till dem efterhand. Men när du har lagt in dina källor i Word då får du två stycken finesser som kan hjälpa dig när du skriver. Och det ena är att när som helst när det ska in en källhänvisning så bara klickar du här och sen så klickar du på den som ska läggas in. Och sen när du kommer till slutet, när du ska göra din referenslista, så kan du klicka och välja att du vill infoga en litteraturförteckning. På det här viset. Det här kan vara lite småmäckigt och det är inte alltid det blir exakt så som man skulle vilja ha det. Och det är faktiskt du som ansvarar för att det blir precis så som det ska vara i ditt arbete. Så om du väljer att använda de här automatiska källhanteringen så se till att du också har koll på så att du vet att det blir rätt så som Word gör. Och den hjälpen den får du till exempel på skrivguiden.se under rubriken Hantera referenser. Eller på den sajt som din lärare rekommenderar dig. Det finns en uppsatsmall för Högskolan Kristianstad som du hittar på hkr.se/uppsatsmall. Och den här mallen den bygger på hur det är beslutat att ett examensarbete ska se ut. Så den innehåller dels en första sida som ser ut precis så som examensarbetena ska se ut. Den innehåller abstraktsidor där du fyller i med din egen text. Och den innehåller lite olika hjälp för att få till det med formatering och innehållsförteckningar. Det finns inget krav på att du måste använda just mallen utan kravet är att när du så småningom lämnar in ditt examensarbete så ska det se ut på det här sättet. Så det är alltså helt okej att välja att göra det på egen hand. Men jag tror att du kan ha ganska mycket hjälp av att använda mallen och min erfarenhet är att det är allra enklast ifall du laddar hem mallen och använder den som start när du börjar skriva. Det är lättare att börja i mallen än vad det är att klistra in saker i den i efterhand.
Ta för vana att alltid gå via hkr.se/uppsatsmall när du ska använda mall, så att du får den senaste versionen av mallen. För det händer att den uppdateras lite då och då. Mitt hjärta klappar alldeles extra för PowerPoint. Det är ett program där jag tycker att jag nästan alltid lär mig någonting nytt. Och det finns så många kreativa möjligheter att utforska. Som avslutning tänker jag bara att jag ska ta och visa de tricken som jag använde i just den här presentationen. På fliken design så finns någonting som heter designidéer. Den kräver att du är ansluten till internet. Men om du är det så får du upp olika förslag på hur du kan designa din presentation. Och det är helt enkelt bara att klicka på det som du gillar. När du ändå befinner dig på fliken för design så kan det också vara bra att känna till att även om du har valt ett utseende eller en mall här så finns det också massor av olika varianter att välja mellan. Och en sån där grej som är bra att känna till, det är att det finns en mängd olika färgscheman. Så om du gillar ett visst utseende men inte tycker om hur färgerna är så går det nästan alltid bra att bara gå in här och välja ett helt annat färgschema. Och som du ser så förändrar det då hela min presentation. Jag ska ta något som blir lite mer tydlig skillnad på den kanske. En annan funktion du kan ha mycket nytta av är det som heter SmartArt. Med SmartArt hjälper PowerPoint dig att göra om en punktlista till någonting som är mer designat. Och när du har en SmartArt markerad så kan du också ändra utseende på den på fliken SmartArt Design. Och här kan man se lite olika varianter på vilken design som är möjlig att göra. Och helt enkelt klicka på den design som du gillar. Det går att ändra färgerna för SmartArten. Men då är det i relation till det färgschema som är valt för presentationen. Jag har en animering i min presentation där fisken blir liten och huvudet blir stort. Det här går att göra med vanliga animeringar, men jag har faktiskt gjort det på ett helt annat sätt. Jag har gjort så här att jag har en bild där fisken är stor och huvudet litet och en bild där fisken är liten och huvudet stort. Och sen har jag använt en övergång som heter morfning. Och den övergången gör helt enkelt att PowerPoint räknar ut hur den behöver animera för att jag ska komma från den första bilden till den andra. Och då fattar PowerPoint att den måste krympa fisken och göra huvudet större. Och till slut den här animerade minimenyn där man ser små bilder av mina slides och sen blir det som att man åker mellan de olika slidesen. Det är en helt ny animering för mig, den lärde jag mig faktiskt till idag. Den ligger under infoga och heter zoom. Och här går det helt enkelt att gå in och välja vilka bilder jag vill ha med genom att bocka för dem. Och sen så bygger PowerPoint den här animeringen åt mig. Jag hoppas att det här lilla mini-introt har gjort dig sugen på att lära dig mer om Office-programmen. Och jag vill påminna om att den här sidan finns där du hittar hjälp med korta filmer, texter och bilder som hjälper dig med olika delar av Office-programmen. Och självklart är det ju nu du som tar ansvar för ditt eget lärande och du som väljer vad du väljer att sätta tänderna i. Så det är bara att köra igång. Lycka till med Office!